För i helvete, sluta. En pojkvän som säger mu. Nej. Du har ingen bevis för det. Jag vet. Men... Men sluta filma, jag är ful. Nej, du är fin, hjärtat. Inte just nu. Nej, men då inte jag det heller. Jo, du är inte. Nej. Du, det är inte samma sak. Men då är inte samma sak, du är tjej. Okej, nej, du är kille. Alltså. Men kan du sluta? Ja, jag ska, hjärtat. Så, nu syns inte du. Hej unicorns! Jag har inte sagt någonting i den här dialogen. Men okej, nu syns det inte. Det är inne. Du syns inte i hjärtat. Nej, jag ska inte visa mig. Ja, men du syns ändå inte. Men jag ser dig. Men... Jag ska uppdatera vad som hänt. Jag satt och bloggade. Sen kom pojkvännen in efter att han hade gamlat klart. I guess. Tror du att du... Att du, alltså du kom in efter att du hade spelat klart ditt game. Eller? Satt du och gamade förut idag? Nej. Var det bevis för det? Nej. Men, ja, hur som helst, han kom in, vi myste, somna, vakna och nu är vi här. Och... klockan är 14.54. Åh, oh, han är jättetyst. Är du trött, hjärtat? Är du mått? Det är ont som food. Och en annan sak. Jag måste visa er. Titta. Har du visat godiset först nu? Nej. Så du visar det typ efter det typ hälften? Typ. Nu får jag äta godis för det var 100 dagar utan socker. Igår. Jag tänkte filma igår men igår var jag bakis. Så. Man mådde dåligt. Ja, jag var jättebakis igår. Så hör det kids, don't drink alkohol. För att det slutar inte bra om man blir bakis. I alla fall jag, men inte pojken. Han var ingen bakis. Fast du somnar. Ja, jag antar att det kan man bli om man är trött. Ja, sant. That makes sense. Sant. Så. Välj en säck med potatis. Okej. En säck med potatis? Ja. Okej. Okay. Jag fick välja. Ja, men... Just unicorns. Jag är tydligen ingen unicorn längre. Jag är en plåstad säl om inte jag sagt det tidigare. Har du inte sagt det? Nej, jag tror inte det. Och jag måste berätta en annan sak. Erik är förlovad. Det är som att Erik han är förlovad med en annan tjej. Och nu kommer ni säkert bli lite förvirrande varför han är förlovad med en annan. Han är tillsammans med mig. Så Erik, förklara. För du syns inte, men du kan förklara. Man kan vara förlovad med sina kompisar. Ja. Och jag har godkänt det, bara som ni vet, unicorn. Det var bara kul. Och du har en pojkvän också. Ja. Han är tillsammans med mig, han har en pojkvän och han är förlovad. Det är det. Man måste ligga på topp. Satt. Unicorn, jag ska lära mig att kolla där. Klockan är nu 17.05. Jag kommer inte ihåg när jag uppdaterade sist. Men nu ska jag gå och hämta mat. För min kille vill att jag ska äta. Och han sitter och nördar spel. Så. Jag kommer äta
soja nuggets. Alltså vegetariska nuggets. Jag skulle lämna och kolla där. Nu måste jag bara ställa kameran någonstans så att ni ser mig. Och jag och min pojkvän sitter och nördar spel. Fast jag förstår att han nördar eftersom jag låg och vila nyss. Så. Nu blir det typ så här mukbang. Jag sitter och äter. Pratar med er. Fan vad nice. Jag ska... Alltså jag undrar. Jag vill ha en riktig vloggkamera. Så att visa fish eye. Men... Om man inte har pengar. Typ. Och där skrek min pojkvän. För att han sitter under där. Jag vet inte om ni hörde det, men jag hörde det. Intressant då. Gud, då ser ni när jag sitter och äter. Nej, men gud, vi var på nu. Jag måste se något roligt. Nej, jag kommer inte ihåg vad jag köpte den här tröjan. Och det är kaffe, godis här i. Och så har vi chips här i. På en måndag. Det är hälsosamt. Jag bara, jag ska börja träna igen. Så bara, chips, godis. Ja, bra förebild här. Nej, men jag ska faktiskt börja träna. Jag bara inte. Kommer så långt. Så. Det är ju något kul. Jag vet inte. Jag kan inte stå och gå och störa min pojkvän. För att. Eftersom man gamer. Och vi vill inte göra så att de dör. Och ja. Jag vet inte. Klockan är 17:11 nu. Och jag vet inte. Åh, inte sant vlogg. Jag tänkte ju vlogga igår, men som sagt, jag var bakis så ja. Men jag tror jag avslutar min dagliga vlogg här. Så ni får sköta om er. Ta hand om varandra. Så hörs vi nästa. Hejdå!